När jag fyllde 50 hamnade i DN. Efter det så ringde, som en krönika, efter det så ringde en kvinna upp mig från Skåne och sa att hon hade kände mig. Inte mig, men Are, som hade berättat för personalen på Kiholms hälsohem när jag var kanske 1 eller 2 år. Hur kunde han göra barn vid så hög ålder? Och då hade han tagit fram persilja ur fickan och sa, har man persilja, sa. Och då menade han klorofyllen, att klorofyllen har en sån livsenergi. Så att därför kunde han ha en så bra kraft. Han var 76 år när han gjorde mig. Och mamma var 33. Så han hade ju fullt krut. Riktig kvinnotjusare. Så han hade ju önskat barn hela sitt liv och fick aldrig några barn. Efter sina 3 giftermål. Så att, ja, så kom jag. Och jag har ju gått vidare. Vad livet kräver av oss. Han är otroligt filosofisk, alltså. Han pratar om självbehärskning, själslugn och fullkomlig hälsa. Vägen till en ny mänsklighet är också en sån här bok som många har... Jag har inte läst de här. Därför att jag har ju haft fullt upp med mitt liv, vet du. Så att det här är sånt... Men jag har läst i Sjukdom och sex till det. Han skriver fantastiskt, humoristiskt. Man garvar. Han har fantastisk ådra, alltså. Helt otrolig. Kaffe. Socker. Och sen alkohol, ja. Det var ju hans grejer då. Från det jag slutade skolan så har jag av egen vilja otvunget har jag gått i hans fotspår. Med att jag började som hälsorörelsens yngsta hälsokosthandlare. I 19 års ålder. Sen har jag bara fortsatt. Även om min personliga kristna livserfarenhet inte harmonierar med Are Verlands religionsfilosofi uppskattar jag likväl Verland som en modig förkämpe för en hälsoenlig livsföring, särskilt i frågan om kosten. Och detta i en tid då hans åsikter skiljer sig skarpt från skolmedicinens och den konventionella näringslärans uppfattningssätt. För att väcka den stora allmänhetens intresse för hälsosaken behövdes verkligen en man av Verlands kaliber, en eldsjäl med brinnande inspiration och tro på sin sak. Även om han ibland kunde komma med överdrivna och vissa fall till och med felaktiga påståenden var han trots det den medryckande folktalaren och författaren som fick otaliga både sjuka och friska människor att ändra sina förvända levnadsvanor och börja följa sunda hälsoprinciper. Livet är icke det bygges, det är hans ordspråk. Livet är icke det bygges. Mitt ordspråk är jag har ju en ny slogan här. Vardags välmående. Det ser du nog på mitt visitkort, för där jag skrivit det. Livet är icke det bygges. Många tror att det är, men man måste bygga det varje dag. Kasa aloha. Den nordiska bastufrågan. Ja, han skrev ju väldigt mycket. Han är ju inne på allt sånt där som har med mindfulness och att tanken styr oss. Och så det visste han redan. Han kunde inte komma fram med det andliga, för folket var inte mogna för det. De var mogna för kosten och sånt där. Sen har jag ju bilder här, förstår du. Oj, oj, här är bilder också på honom som talare och som... Oj, oj, massa. Han sitter och skriver och hans fru Inger Verland. Och det roliga var att när jag bad att få in mirakler i mitt liv så träffade jag på pianisten som var med på bröllopet. Jag hämtar upp honom på gatan i Sollentuna. Han står och lyftar. Han känner ju min far var pianist på det här bröllopet. Kan du förstå det? Och så blev han upplockad av mig. Alltså det var så häftigt. Det var så häftigt. Och de åt ju potatisgröt då, med linfrö och salt och såna där grejer. De följde hans kost totalt. Ingen är starkare än sin ryggrad. Den stora kraftcentralen till exempel. Här, den är fantastisk. Kliet som människoföda, naturen som mästerkock. Fullkomlig hälsa. Så han har en väldigt bredd.
Om ej läkaren av idag blir morgondagens dietetiker, så blir dietetikerna av idag morgondagens läkare. Här satt han och skrev med den skrivmaskin som jag faktiskt har kvar i Alassio på sin balkong. Patienten lider av kronisk förstoppning som långsamt förgiftat hela systemet och sakta men säkert nedbrutit alla organs motståndskraft, samt att kräftan endast varit en naturlig följd av alla dessa förhållanden. Det är därför han skrev i sjukdomars häxkittel, och det är alltså tarmen. Alla sjukdomar börjar i tarmen. Det var ju hela hans bok. Men att han skrev så kul, alltså, så att det är... Du hittar säkert på ett antikvariat den boken. Den är värd att köpa. Och jag känner så här, jag har haft sånt fullt liv med hälsokost, med restaurang, med barn. Alltså jag har ju haft turbo hela tiden. Så att jag har inte läst hans böcker. Sen går jag på ett antikvariat och hittar en grön sån här i sjukdomarnas häxkittelbok. Som också var numrerad med guld. Och då tänker jag, nu ska jag läsa den. Nu är det dags liksom. Och så gör jag det. Och då jag skrattar ju. Alltså han skriver så kul. Och så skriver han om hur han då upptäcker olika saker med halsen. Och det här med att dricka varmt. Hur det kan förstöra slemhinnorna. Och du vet, idag går folk och andas med öppen mun. Och hur det förstör slemhinnorna. Så att alla sådana små saker gör ju jättemycket. Han hade varit hos 10 halsspecialister och inte fått någon hjälp. Och så läser han anatomi och förstår att man ska andas genom näsan. Så det är det vad Anders Olsson i den här boken Medveten andning pratar om. Han lär människor att andas. Det visste Arve Värland då. Han var som en levande encyklopedi. Alltså det, du vet, att vara dotter till Arve Värland är ju ganska stort. Alltså det är ungefär som att vara dotter till Obama. Eller i många ögon så är det så, har jag förstått. Och att bära det, axla det. Och sen bli sig själv och leva sitt liv och vara bedömd. Varenda gång jag gick på restaurang så var det ju någon som kollade vad jag åt. Vad jag gjorde, allting. Ja, jag har ju levt enligt hans lära, absolut. Jag är uppväxt med kruska, och mina båda föräldrar som jag levde med, Yngve och Inga, de har ju varit vegetarianer. Liksom har det, så att säga. Så att... Det har jag ju som en god grund, och jag har uppfostrat mina barn så, men jag har låtit dem välja själv. Därför att jag vet hur jobbigt det är att vara i det sociala. Så att de får ta ansvar för sina kroppar, de har fått en bra grund, de vet om det. Det är lite bagarns barn att de kanske, du vet, min dotter protesterade, men hon har fattat nu. Att hon har, nu har hon liksom i 30 års ålder börjat äta sunt igen och förstår vitsen av det. Så att det är jättehärligt. Värland kom egentligen ut när han var 60 år. Han började sitt liv då. Med sin yrkesbana, vad han egentligen skulle göra. Så att allting jag har gjort innan är ju bara en förberedelse för det jag ska göra. Och min son säger så här, ska inte du pensionera mamma? Du kommer väl aldrig göra det? Nej, så jag kan ta pensionen, men jag kommer jobba vidare. Här är min mor som har gjort en bok om örter. Inga Brolin. En fantastisk bok. En av de bästa urtaböckerna faktiskt. Den är enkel. Den är lätt. Man går ut i naturen med bilderna. Hon har gjort en klar förteckning över. Här. Jättefin. Jättefin. Och jag har ju gått vidare. Så han fick sin dröm. Och han har nu barnbarn och barnbarns barn. Så det är faktiskt ganska kul. Mm.